Hej och välkomna tillbaka till vår social dancing skola I Tango. Nu är det dags för steg nummer 15. Promenad med underarm turn right. Jag kommer presentera förare steg, Cecilia följare och sen utföra det tillsammans. Just nu så vänder vi om så det är enklare för er att följa oss. Den här steg kombinerar en promenadförflyttning med en avslutning som vi använde efter vår side rock step. Det ser ut så här. Vi börjar med foten ihop. Vi går till promenad. Sakta. Vi korsar förbi med höger. Vi tar en sidsteg med vänster. Samlar höger in till vänster, skiftar tyngden. Och pekar vänster sidledes. Rytmen blir sakta, sakta, snabb, snabb, sakta. När vi doppar foten här, vi återgår till vår normal stängd fattning. Men vi kan också välja att gå ut I promenadpositionen igen. I andra tangoformer, den avslutning kallar vi på en link. Följaren kommer att vända underarmen åt höger. Så vi går med vår höger. Vi kommer under vår höger arm också. Så vi går här. En, två, tre steg. Sen samlar vi ihop. Och en liten point eller dutt. En gång till. Eller långsamt. Så under tre steg kommer vi vända underarmen. Så det är en, två, tre. Samla. Och dutt. Med räkning. Vi tar bokstavering. Och då är det T, A, N, G, O. Tillsammans så ser det så här. Vi har våra fem kontaktpunkter. En, två, tre, fyra och fem. Vi väljer att hoppa femte så att det har lite avstånd. När vi gör den här rörelsen. Jag kommer att släppa min högra hand ifrån Cecilia. Och gör en liten trick med min vänster mot henne. Den liten trick gör att hon börjar vända. Så med den alldeles första steg och vi går I promenad. Promenad. Cecilia nu går under arm. Cecilia kommer tillbaka till mig. Vi samlar och pekar. Så vi har. Och. Sakta, sakta. Snabb, snabb, sakta. Vi gör det från en annan vinkel. Promenad. Sakta, sakta, snabb, snabb, sakta. Varsågod och öva på promenad med underarm turn to the right.